Video nummer ett. Här börjar min äventyr. Just nu väntar jag på Hampus, som är min kompis som ska lyfta med mig. Here starts my adventure. We are gonna hitchhike all the way from Gothenburg to Jokkmokk i northern Sweden. Vi ska lyfta från Göteborg till Jokkmokk i norra Sverige. Vår äventyr börjar i en Göteborgsförort som heter Ettehögsgatan. Tält, tänd, väska, my bag, vatten. Även om det är inte så miljövänligt att ha plastik. Men jag lovar att jag kommer att återvinna plastiken. Så mycket som möjligt. Och på vägen kommer vi att intervjua massa människor. För att fråga dem vad som får dem hämta oss. Alltså jag verkligen undrar hur många kommer att hämta oss. Hur många kommer att bryta en jätteviktig regel av svenskhet som säger att man får inte släppa in i en främlig person i sin egen bil. Spårvägen nummer ett med Hampus som båtet skulle komma om en minut. Och sen vi ska promenera för i 400 meter till den närmaste bensinstationen. Hoppas det blir bra. Här kommer Hampus. Hallå, välkommen. Jag filmar just nu. Okej. För video nummer ett. Vi har gått av spårvagnen. Känns det bra? Det känns bra. Jag måste bara kissa. Jag med. Hur går med lyftning i Hampus? Ja, det går E20. Nå, runt. Vi har hittat rätt plats förut. Ja, kanske den här personen vill ta. Nej. Det är jättesvårt. Man måste anpassa sig till människors psykologi, eller hur? Man måste bli en bra psykolog. Man får göra sån musik och man får göra sån omvänd psykologi på dem, så de vänder om. Den har varit full. Porsche. Ögonkontakten är också viktig, tror jag. Ja, ögonkontakt är jätteviktigt. Men utseende är avgörande. Det är så att man ser fräsch ut och sådär. Jag tror att hade vi varit tjejer skulle det ha varit lite lättare. Ja, vi hade varit med halvvägs till Stockholm nu då. Men också farligare å andra sidan, kanske. Man kanske inte i Sverige, men det är min åsikt. Man brukar hoppa in i bilen. Ja. Man kan ju fortfarande säga nej, ja, nu känns det osäkert. Ja. Jag ser. Här är Sven Holmgård.
kommer att behöva en proteinbarrett jättesnabbt. Jag kommer att behöva en proteinsnack jättesnabbt. Vi har redan trött! Okej, Hampus. Var är vi någonstans? Vi är i mitten av Sverige någonstans. Ja, ungefär 60 kilometer utifrån Göteborg eller mer. Kanske 100. Det är Alingsås gånger två ungefär. Ja, det måste vara någonting typ 50 eller 60 kilometer. Han körde, han tänkte släppa oss där i Alingsås, men han drog oss en bra bit längre alltså. Vi får snacka all möjlig skit. Någonting märklig killen som tog oss pratade om? Ja, mycket märkligt. Bara märkliga saker. Till exempel? Han var ju märklig hela han. Han var ju kasinogubben i då också. Ja. Han var ju sån. Och vi vet inte varför men... Okonventionell. Vi vet inte varför men han hatar människor från Ghana. Men det... Nej, alltså det var... Utan anledning. Han har inte varit där. Ja. Men han kände några... Eller han hade hört om några axe. Black axe. Ja. Vad ska vi... Fylla på, du har din vatten kvar. Har du checkat vatten in på kvar, tunnan, eller? Inte ännu, inte ännu. Jag har min vatten kvar här. Här vädret verkar vara bättre faktiskt. Göteborg är det molnigt och regnigt. Och i detta hållet är det väl soligt. Och det är dit vi ska till solen. Precis. Vi kommer att få värme norrut och kylan söderut. Och här kan vi slå tält på vart som helst. Men vi ska hela vägen till Sandviken idag. Vi måste ut och jobba på vägen nu. Ja, vi måste jobba hårt. Vi måste bara pissa och ladda batterierna här lite. Ska vi gå bort dit? Har du någonting att säga om mannen som tog oss? Ja, vi pratade om Bibeln och Koraner och gemensam ursprung av sanningen. Ja. Var det intressant eller? Ja, jag låg och sov faktiskt. Mm. Jag tyckte det var så gött att ligga och sova i solen. Ja, du sov just det. Medan vi diskuterade lite religion. Aha. Religion och filosofi. Ja, var... Religion och filosofi. Han var ingen jude, han var hebrew. Ja, han var hebrew, ja. Så var viktigt att poängtera det. Han vet det tack vare en släktforskning. Ja, var det det, sa han det? Ja. Men ska vi ställa oss där borta eller ska vi stå här? Jag tror de kör för snabbt. Det är sant, men där borta var någonstans. Hur menar du där borta? Finns det, finns det någon bensinstation där? McDonalds. Och Coco Cube borta. Nej, jag vet inte. Jag skulle testa här först. Faktiskt. Jag känner mig så dum. De har så långt. Jag har så lång... Jag kör så snabbt. Ja, det är sant. Men om man vill verkligen hämta oss, man hittar vägen att stoppa sig, tror jag. Men jag fick in tricket och det är jättebra att ju mer åker vi långt ifrån stan, desto lättare blir det att hämta en ride, att få en ride. Och jag tror att med det är... Det är för människor på landet, det är trevligare på något sätt. Jag vet inte varför. Ja, de är glada att träffa människor. De träffar inte människor. Precis. Inne i stan så bor man på varandra, men här ute så ser de inte varandra. Bara på vägarna. Precis. De är mindre vana vid att träffa människor på landet. Ja. Så vi är mer, det är lättare att få uppmärksamhet på något sätt. Ja, det är det enda sättet de har att få uppmärksamhet. Okej, okay, vi försöker. Där är det en fåfart. Det här är allting vi har. Ja.
Nu har vi glömt något. Och våra ansikten. Jag har glömt badbyxor. Nästan 300 kilometer hittills. Det är 1100 kilometer kvar. Vi har precis träffat en bilist som var en 26-årig psykolog som brukar jobba med dysfunktionella barn som växte upp i dysfunktionella barn och ungdomar som växte upp i dysfunktionella familjer. Det var jätteskönt konversation, fast det var kort, 5-10 minuter bara. Men solen ler mot oss. Är du säker att det... De hade ingen plats. Men fräscha bilar. Ja. Fräscha bilar. Fräscha bilar. Fräsch som bilisten som tog oss. Ja, det... Lika fräsch som bilisten som tog oss. Var ska vi ställa oss? Ah. Jag ska sätta upp tält här också. Vad härligt. Ska jag bara. Det behöver inte ens ha tält. Vi kan bara sätta oss mot stolpen där. Ja. Så, här är vi här. Här är vi. Här är vi, här är vi. Här är vi. Vi försöker utföra konsten av hitchhiking. Eller hur? Ja. Lifting är en svårt konst. Man säger, det är ingen konst, det är en konst. Det är klart. Mm. Man får väldigt mycket tur. Mm. Men vi har haft skittur. Ja, men vi har haft hittills. Många korta. Korta rides det här, bara. Det här är en bra ställe. Det här är en bra ställe. Det är mitt i Sverige, i närheten av Mariestad. Det är jätteisolerat. Och vi antar att här människor kommer att vara naturligtvis lite mer sociala och oräddad för oss. Jag tycker vi går runt och frågar människorna här. Ja, det gör vi. Om inte de knappar, ställer vi oss där borta. Ja. Ska du? Gå till nästa. Du vet, om man bilar i Europa så kan du åker man från en stad till nästa, så kan du stanna där ett tag. Kan du vara där en dag? Ja. Och sen kan du fortsätta på eftermiddag. Så kommer du till en helt annan stad. Annan lokal by liksom. Här är det mer, vi har en destination. Så vi bara hänger på bensinstationen. Vi vill släppa så på bensinstationen. För vår destination är alltid överallt. Det är naturen. Vi är jättesugna på att kontemplera, beundra landskapet, eller hur? Ja, verkligen. Målet med den här resan är att utforska Sverige, eller hur? Alla. Inifrån på något sätt. All fin cementblock vi ser här. Ja.
och en massa fina vägar och ja. Fina skyltar och fina väldigt sådär vitmålade väglinjer. Och... Kan du sammanfatta alla karaktärer som vi träffade hittills, alla de som tog oss, hur definierades de? Vem var den första? Ja, vem var den första? Hur kallades du då? Du här, du har någon narkoman eller narko? Ja, han första som lärde oss allting, odling. Casinogubben. Pokerhajen. Ja. Som var en Tito stödjade Tito. Var en Tito supporter. Men det var andra det. Ja, den andra. Ja. Han var en Tito supporter. Han hade nostalgi. Han var väldigt uttrycksfull. Ja. Och han hade mycket nostalgi av Titos tid. Alltså, jag hörde inte vad han sa det var. Ja. Och klagade över för mycket skatt här i Sverige. Han var typ, det finns ingen skatt i det. Det gör alla, betalar för mycket skatt här. Skatt, det är det. Det är det som skiljer oss från Sydafrika. Men skatt är bra. Problemet är sociala klass. Run. Vi måste sikta på dem. På de två. Ampus. Va? Vi måste sikta. Vi måste satsa på de två. Vi måste... Och där åker en till. Ja, men nu slutar vi vår paus och vi satsar på paret som står där. Ja, paret men de ska bara en kort bit. De har en sån där turistbil. Hur vet du? Turister är inte nödvändigtvis åker en kort bit. Det kan till och med vara att de åker strax till Jokkmokk. Kan du förställa dig av vår reaktion? Okej, vi får se. Jag skulle gärna uppmuntra en kampanj som skulle uppmuntra företag att hämta liftare. Eller hur? Ja, alltså så här tycker jag att om du jobbar på ICA och du ser att maten är dålig, är det okej då att ta med sig maten hem? Om du hade varit butikschef och det är på dina resultat, du vet. Ja. Vad hade du satt för regler om det var dina resultat som avgörs där? Om det är din butik till och med. Hade du låtit personalen ta med sig halvgamla eller om det är sådär någon hål i förpackningen? Det är inte okej i Sverige. Varför? Det blir intressekonflikter, tror du? Aha, mellan... De sätter en kniv i det så tar de med sig det hem. Eller att de värderar det som gammalt. Hur skulle koppla du den här, vad är kopplingen mellan den här och bilister och lastbil på färre? Jag menar det att de kan få intressekonflikter. Aha. Det kanske gör att de plockar upp människor. Och får betalt. Kanske. Jag vet inte om den här är en bra argument för att inte låta den här faktiskt. För du vet, det är som att säga, alltså vi skulle, Tinder kan inte vara laglig för det finns några människor som använder Tinder för prostitutionen.
Okej, Ampus, vad tycker du om italiensk pizza? Jag tycker den är fruktansvärd. Varför? Kan du argumentera lite? Nej, jag sa bara att den är lite basic. Jag gillar inte italiensk pizza. Jag tycker den är basic. Jag var på i Venedig och käkade ugnsbakad pizza som var högsta kvalitet. Men det var en turistfälla. Ja, men Venedig ligger inte i Italien. Jag skojar lite, jag menar, det ligger i Italien, men norra Italien, det är inte verkligen, jag menar, jag kommer från södra Italien, det är därför jag säger så. Men norra Italien, om man åker till Italien, speciellt om man åker till Italien för mat, jag skulle inte rekommendera norra Italien. Det beror på vilka ställen, jag skulle inte rekommendera Milan till exempel, och Venedig, inte. Jag skulle rekommendera Florens går bra, och Genova går bra, Bologna går bra. Men inte Milan, inte Venedig. Vilka var de med kuststäder? Vad sa du? Florens, Genova eller... Florens, Genova, Bologna, de går bra. Fast de ligger i norra Italien. De är representativa av Italien. Torino, jag tycker att Torino är... Det är redan som att vara i Frankrike. Aha, okay. Det är inte typiskt italienskt på något sätt. Alltså... Det är typ som man till exempel åker till Malmö. Och man säger, okej, jag har sett Sverige. Förstår vad jag menar? Det är ingen bra idé. Det är ingen bra idé att åka till Malmö. Ja, men om du ska rekommendera någonting i Italien. Vart ska man åka till din by då, eller? om man gillar havet och kusten. Ja. Då jag skulle verkligen rekommendera min region. Så i södra Italien, Puglia heter min region. Ja. Och det är fantastiskt. Men också Sicilien, Sardegna. De är spännande för kusten. Ja. Så för att liksom under sommaren, du vet, för att bada i havet, de är toppen liksom. Medan Florens till exempel, Rom, Neapel, de är bättre för museerna eller konst och såna grejer. Okej, alltså vilka då? Napoli? Napoli, Roma, Firenze, Bologna. De är jättebra för konst, museet, arkitektur. De är fantastiska. Men de är sämre för... De är sämre för... Jag menar, om du gillar liksom... Mat. Nej, inte mat. Jag menar, om du gillar, säger man, gå på stranden till exempel. Ah, okay. Jag skulle... Såklart, man går inte i Neapels stranden. För stranden vid stora städer är alltid dåligt, till och med i Italien. Alltså om man åker till mer exotiska ställen, till exempel i Puglia. Apulia, säger man på engelska. Apulia. Jag tror det är det som vi kommer Apollo. Det är en resebyrå som heter Apollo. Jag vet inte om det kommer därifrån faktiskt. Men det är det. Apollo var en grekisk gud. Ja, det är nog därför. Det var en grekisk gud. Men alltså... Jag vet inte, han var inte en gud faktiskt. Han var halv... Han var... Alltså, sköt pilbåge. Ja, han var halv... Hur säger man? Halv människa, halv gud. Om jag inte är fel. Han var inte typ som Zeus. Zeus var en riktig gud. Han var gud. För grekiska. Ja, grekiska. Jag ska åka till Italien. Men jag har varit på Sicilien. Ja. Druckit vulkan sprit. Aha, okej. Okay. Ja, vi var på den höga vulkanen. Jättesån hård sten. Har du också druckit vad heter det? Granita. Apelsingranita. Nej, grappa tror du menar. Inte grappa. Grappa är likör. Det är alkoholiskt. Men granita är... Det är någon slags glass som man gör med, vad heter det, is. Typ is och apelsiner. Typ jättebra apelsiner, fräscha apelsiner. För apelsiner och citroner, de bästa kommer från Sicilien. Okej. Okay. Filmar du fortfarande? Ja. 4 minuter. Ska du klippa upp det här sen?
gravstenar som vi hittade mitt i skogen. Det är klockan 11 och vi letar efter en ställe för att sova, en sovplats. Och vi hittade de gamla gravstenar. Paura dell'orso. Ma in realtà ciò di cui davvero aver paura erano soltanto i morti delle carcasse, delle casse da morto usate che ci siamo ritrovati. In un angolo non lontano dalle nostre tende. God morgon, Hampus. God morgon. Sov du gott i din tält? Ja, jag sov som en stock. Eller som en björn. Ja, jag var lite rädd för björn i natten. Men kanske det var bara du som snackade. Nej, du. Jag var uppe en gång och sydde oss här på ditt tält. Det skulle ha varit den värsta skämt som du kunde göra mig. Jag var jätterädd. Du fick ha björnar från de här gravstenarna. Precis. Det är jätteintressant. Vi sov precis nära de här gravstenarna. Jag tyckte jag såg en zombie här inne. Han bara gick runt. Vi sov faktiskt en zombie på morgonen. Det var klockan 6 på morgonen. Ja, alltså och det var en man. Det blödde lite från munnen. Ja. Oidentifierad man liksom. Ja. En till. Nu. På riktigt? Ja, jag såg en rådjur där. Bambi uppe där. Fan. Men vi... Vi ska skynda oss nu. Ja. För vi måste... Ja. Vi måste vara på väg. On the road. Så är man. Vi ska kanske äta frukost i Västerås eller i lastbilschaufförs sällskapet. Tack. Hampus, jag ska vila lite. Ja, kan du bara stå? Kan du stå? Han vill kanske. Vilket då? Man borde inte lita på amerikaner, eller hur? Eller nej, vi skojar bara. Men du kan berätta vad som har hänt. En Chicago man. Ja, jättetrevlig, amerikansk. Ja, en sån typisk amerikan. Han var här. Skulle plocka upp oss 10.30. Vi var här 10.35. Och vi missade han. Vi missade honom, eller? Vi hittade honom när han sjuks någonstans. Nej, det är borta åkeran. Eller det är han som missade oss avsiktlig. Mm. Vem vet. Eller tyvärr för han. Han skulle ha lärt sig jättemycket om Italien, om Göteborg, om filosofi, möjligtvis. Eller om våra intressen. Jag tror inte han hade lärt sig så mycket av oss. Där. Ja, men ska vi ta oss bort dit då? Så jag frågade den där tjej där borta. Som äter frukost. Oj, i sällskapet säkert... av den Michelin-man. Hon äter säkert någon jättegod hamburgare. Tycker du att hon är för snygg för att lita på oss? Ja, hon är för snygg för oss. Även fast vi är två personer. Örebro. Inget bra. Inget bro. Från Örebro. Alltså, vad händer precis, Hampus? Det är fastnat vid Örebro. Ja, vi fastnade i McDonalds. På grund av en kille. En syrian.
En syriansk som hade ingen aning vad var en vad var hitchhiking eller lyftning, eller vi provade på alla språk, autostopp för någonting. Och tänkte vi skulle liksom hämta vår bil på en bensinstation i centrum. Alltså nu är vi nära centrum. Ja, han förstod inte konceptet alltså. Precis, fast vi... Han ändrar bara era cyklar och... Ja, ska ni hem till Göteborg? När du har ju kommit från Göteborg. Nej, han var högst oklar alltså. Ja. Han körde in oss till McDonalds. Vi försökte till och med förklara för honom med det norska. Ja. Förklara för honom med det var enkla ord. Vad var för någonting. Men det gick inte att förklara. Jag hoppas det är en bra ställe för att lyfta. Du har optimismen uppe. Ja. Jag har ändå fått över 3 chickenburgare. Ja, jag har lite... Strömstad är rätt. Vad är det på Östkusten? Det är innan Umeå. Det är typ innan Luleå. Det är mellan Sandviken. Ja, det kan jag. Bara 10 minuter hem för dig. Då kommer ni till Umeå idag. Vad kul! Det är sant. Ja, man ska på någon festival i skolan. Får vi sällskap på natten där? Jag är på kontoret, fick jag svänga in och hämta dem innan, precis innan jag åkte. Ja, en åker i andra bilen och en i den här. Så vi är båda från Sundsvall alltså. Ja. Ja, men det är bra, får du lite sällskap på natten. Gärna. Ja. Jag ringer i Hönnefors, men då vet jag att vi tar det lite lugnt på vägen upp. Jag hjälper han i väst. Nej. Det blir skit. Ja, ha det bra då Jonas. Ja, Så du sa att det att lyfta är miljövänligt. Ja, det är jättemiljövänligt. Ja, jag håller med dig. Jag skulle säga att den här kan användas som argument för att uppmuntra människor att lyfta. Ja. Ibland när jag märker att i Sverige till exempel, det är jättesvårt att lyfta. Det finns inte mycket folk som vill hämta. De är rädda. De litar inte på främlingar och så. Men det låter konstigt på något sätt, för de säger att de är miljövänliga. Ja. Du vet också utomlands, i Italien till exempel, vi har en bild av svenskar. Vi tycker att svenskar är supermiljövänliga. Ja. De är de bästa att vara miljövänliga. Ja. Men sen man lyfter och ingen hämtar dig och liksom... Jag tycker det är jättekonstigt till exempel när folk åker till jobbet. Då sätter sig folk och åker till samma jobb i bilar istället för att samåka. Exakt. Man ser en person per bil. Och så när jag och Campos lyftade, vi märkte att åtminstone halv bilar vi såg, det var bara en person. En person per bil. Ja, det är jättedumt. Det ser jättekonstigt ut. Precis. Om man ändå ska åt samma håll så sitter alla ensamma i bilen. Det är ologiskt. Det är mycket roligare att samåka också. Ja. Men det är väl dagens samhälle. Folk är så stressade. Och så. Ja. Ikea. Ja, det är mest typiskt som man kan tänka. Ja. Jag lovar, det är bara av en slump.
Det var en sammanträffande. Ah? Jag pratade med människor i Indien. Vi lovar, det var en sammanträffande. Det är IKEA här. Annars man kan tänka att jag filmade just nu för vi visste att vi skulle visa IKEA. Nej. Vi får se sen i Norrland, där är det vackert. Finns det IKEA också i Norrland eller? Ja, men inte efter vägarna, det är väl i de större städerna. Mm. Ja. Jo, det finns det. Det finns väl överallt. Det är faktiskt den enda staden, Köping, där vi åkte förbi. Det är den enda staden i hela världen som ett IKEA-hus, varuhus, har fått slagit igen. Och det finns Shopping, men det finns också Linköping, Jönköping, Falköping. Det finns hur mycket Köping som händer. Köpenhamn. Nyköping. Ja. Det är ganska lätt att förstå varför faktiskt. För Köping, det betyder, ja, men det är typ som köpa. Alltså det är kanske någon relaterad till historia, för det var marknad, du vet. I Norrland, där har de ju väldigt konstiga namn, Bastuträsk och allt möjligt. Namn som låter inte svenska faktiskt. Alltså, de låter, till mig åtminstone, de låter redan finska. Lite så. Eller eller sami också. Vad heter det? Samisk. Samisk språk. Och så Jokkmokk. Det låter jättesam. Just nu är vi på väg mot Norrland. Det är 800 kilometer kvar ungefär. Ja, dit ni ska, till Jokkmokk kanske. Ja. Ja. Jag ska ju bara köra till Umeå. Tumeå, just det. Sen där får är fem. Ni fortsätta med nattchauffören till Älvsbyn. Ja, det exakt. Kanske 25 mil till eller något sånt. Sen hade ni ju 10 till efter det. Ja. Ja. Det blir ju bra. Han fick plats i den andra bilen. Så. Är det en paus som vi tar här? Ja, jag ska bara backa. Ja. På motad, då tänker vi på miljön. Precis. Ja, nu kan vi ta paus. Ja. We know, we know, rock you. Vilka konstiga saker heter ni i Sverige? Ananas med majs. Nu ska jag ta släppen först. Är det också i Göteborg att man äter ananas och majs? Jag tror bara det som är dyrast. Det som jag brukar på... det vore grymt. Det som är dyrast. För det har ju tagit mig och Kasper. Men tack så mycket i alla fall. När man är mätt, ananas och majs passar bra också. Ananas, majs och majonnäs. Det är en skillnad. Ja. Period, men det finns en napp för att... Jag antog att du visste att du är svensk. Ja, nej, titta på en typisk exemplar av svensk. Jag är jätteblond. Jag är ingen exemplar, jag är vallonblod. Ja, men helt talat, jag önskar att jag ser det. Kanske kombineras nu med fullmåne. Ja. För det blir fullmåne snart, om 2 veckor igen. Och månförmörkelse. Nyligen, solförmörkelse. Hur långt fram har vi kommit, Hampus? Just nu är vi i Tunnebro, inte en aning vart det ligger. Tunnebro? Det ligger närutan Gävle. Ja. Liksom. Alltså mellan Gävle och Luleå. Är det Finland där också? Ja. Det är Finland där. Ja, vi ses sen. Hej då! Går det bra? Ja, jag filmar själv. Vi är mätt, precis.
kör, det är kul att ha dig med. Ja, det är jättekul. Ja. Hur tycker du det är att åka lastbil då? Är det roligt? Det är jätteroligt, på riktigt. Och det är någonting som jag... Det känns knappt som ett jobb, eller hur? Ja, precis. Precis, ja. När börjar vi? Det är någonting som... Halv fyra, det är... Och det är någonting som jag fick uppleva första gången i mitt liv med lyftning faktiskt. Ja, ja. Det var typ, jag tror det var tre år sedan ja. När jag första gången har provat lastbilen. Ja, ja. Jag visste inte hur det var och det kändes. Alltså jag blev hämtad av någon med lastbil. Ja. Det var jättekul. Det var faktiskt en kille som var med cirkus. Jaha, så det var en cirkuslastbil. Ja, med djur också. Ja. Det var ännu roligare. Åh. Oh. Värdhus. Wow. Ja, det ser du också. Ja. Fint, va? Jättefint. Det är skönt. Solnedgången. Jag är lite över det. Det är bättre än att sitta på ett kontor, eller hur? Ja, absolut. Fast jag är redan överraskad om vilken tid det är solnedgången. Jag tänkte att det var lite senare. Vad sa du? Jag tänkte, jag förväntade mig en tidigare solnedgång, en senare, förlåt, en senare. Ja, det är klockan 9. Det börjar ju bli augusti, är det inte första augusti? Ja. Det är i början på sommaren, nu är det ju slutet på sommaren. Ja, så det är sent. Lite tidigare, ja. Nu går det ju mot mörkare tider, om man säger. Hur kommer det att vara i Norrland? Kommer bli i Norrland. Ska det vara ljus när vi kommer fram? Ja, det är ljus då. Ja, tror jag. Ja. Fast det är inte som nu. Kan du? Ja. Du med? Okej. Ja, det är så kommer det vara. Okej. Okay. Det är mörkt några timmar. Det var en live också. Ja. Det låter lite som filmmusik, sån här film. Ja, det är sant. Jag kommer att gilla att åka över Höga Kustenbro. Då kan du filma. Ja. Fin natur. Men det var en härlig kväll att köra. Nu får vi köra plattan i mattan. Det är väl... Den går ju lika... Jag kan visa dig sen på den här meshan. Det finns en slags powerknapp. För den är lite seg i backarna, så om du trycker in den, då växlar den in. Det här är fint. De har ju gjort med lampor i bergväggen.
Vi är i Sundsvall. Kyrka också. Ja. Casino har de där nere. Till och med. Hampus, hur långt har vi kommit? Var är vi någonstans? Ja, vi är i Umeå. Är du trött? Ja, inte längre. Jag var trött en gång, men jag... Ja, men jag är trött, ja. Ångrade du dig att vi lyftade istället för att ta tåget? Nej, det gjorde jag inte. Nej, det gjorde jag inte. Vad sa du? Gjorde du? Nej, inte alls. Jag är glad. Jag sa ju två jag var trött. Inte sugen att prata hela tiden. Men jag hörde roliga historier, liksom den av killen som blev nästan dödad av riskmaffia. Vad var det? Ja, just det, ja. Jag åkte ner från fjällbalkongen. Ja. Och det regnar tyvärr. Om den renaste luften jag någonsin andas. Ja. Jag är jättekänslig med luften. Fastän att dokumentärer kan inte fånga luften tyvärr. Kan bara fånga bilden. Och kan inte heller fånga bilder precis som vi såg dem. Men bara som kamera ser på dem. Det finns två bilar. Imponerande. Efter Romeo såg vi bara en bil till. Det är jättesällan. Vi antar att det finns bra förutsättningar här för hiking. Den här är solen i norra Sverige.
Jokkmokk. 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 Vi kan se de förra kartonger. E18. Närut. Alla kartonger som vi använder på väg för att underlätta vår arbete som resande. Ska vi spara dem? Ja, som minnesmärka. Jag får mina, mina skyltar till exempel. Hade jag en till Belgrad som jag har satt upp. Vi kunde till och med att sätta upp en. Jokkmokk, ska det bli? Nej, okej. Tack. Jokkmokk. Vi kan till och med sätta upp en utställning på museet. Vad tänker du? Vilket museum? Vilken som helst. Det här? Röda museet, vad heter det i Göteborg? En alternativ museet, Röda Sten. Röda Sten, ja. Röda Sten. Ja, men vad som helst. Första reaktionen var bra i alla fall. Ja, det var bra. Nej, men nu var jag glad att prata. Det är inte vinter, det är sommar. Vi är i norra Sverige. Och alltid känns lite som Far West på något sätt. Det är en vildare version av Sverige. Den här är Polar Hotel. Den här är en kapell, una cappella nei pressi del circolo polare artico. E quella lì dietro è la cascata più grande d'Europa. Vi kommer att lämna våra grejer här för att vara friare där. Ja. Hampus vill bada. Eller? Yes, sir. För att kunna säga, jo, jag badade i närheten av den största vattenfall i Europa. Inte bara i närheten. Ja. Är du naken? Nej, inte. Ungefär, jag ska inte filma det. Nej, du gör bara det nu. Nej, jag filmar din ansikte bara. Du får inte filma nere för midja. Det blir en porrfilm plötsligt. Jätterätt att få likes då. Med porrfilm med Hampus Söresson som huvudkaraktär. Ja. Oh my gosh. Jag hade aldrig sett en sån. Det här är livsfarligt att bada i. Det ser inte fint. Vill du bada här? Nej, jag var inte bada. Nej. Hey.
bro menar du? Ja, bara en sån bro. Här går det också en å då. Det är typ ett vattenfall här också. Vet du hur många, meter de sista sex, 600 metrarna av det här ån? Vet du hur mycket det faller i höjd? Jag vet inte. Du såg det innan, jag inte tror du. Tror du mitt öga? Ja. Så. Vem skulle vara typ två gånger så mycket än det här. Ännu mer alltså. Det här är max 10 meter. Det skulle vara mer än två gånger så mycket än det här. Men rätt svar är 50 meter. Bra. Du har inte betalat internet. Jo, det har jag gjort. Ambos större kön, precis som en riktig fan. Ja, det är en stor kö här, tror jag. Ja, och campus. Jag sätter inte den där vattenmaskan här. Ska jag sätta den där? Ja, jo, tack så mycket. Du kan sätta den där. Grazie, campus. Per migliorare il mio senso di praticità. Mi scusi. Jag bara sa, tack så mycket, campus, för att du hjälper mig att förbättra. Att du hjälper mig att få mig mer praktisk. Grazie, campus. Perché? Perché? Tu mi aide? Mi permetti? Me, bon, permetti? Perché? Permetti? Di diventare? Ja, liksom. Di diventare? Di diventare? For me? Più pratico. Più pratico. Mi è practice. Pratico. Ah. Ja. Men Hampus, vad har hänt nu? Vi var jättedeppiga i början för vi har haft en jätteskitdag men i Chiking. Vi är fasta här i det här paradiset. Men vi har bara hängt i vägen hela dagen. Ja, men vi har precis kommit i år. Acceptera? Nej, imorgon. Om vi kan där. Danska. Men vi har precis kommit fram att det finns tillgängliga fria stugor. Stugor? Stugor? Stugor soleriga. Alltså vi kommer kanske att få en gratis inomhus boende. Tack vare allmänhet och socialistiska spår i svenska samhället. Det kan vara som överklass. Den är på hotellet. Ja, men den här är... Den där hotellet bevisar att Sverige är som Nordkorea, för det finns faktiskt en överklass. Eller hur? I Sverige, ja. Ja. Alla är överklass. Ja, då är det som Nordkorea. Vi hittade en stuga. Och vi kommer sova här. Det är skönt ut. Var det en varm natt, eller hur, Hampus? Jättevarm natt. Typisk sommarnatt. Ja, en typisk midsommarnatt.
Det var bara 7 grader, men det känns som om det var minus 7, liksom. Ja, det var... Det, alltså, det här stugan, den gjorde inte sitt jobb. Inte alls, fan. Jag tror att man skulle komma in med element och grejer. Ja, vi hade både överskattat stugan. Vi ockuperade den här stugan. Jag kopierade den här stugan. Den här stugan ligger i backstagen av en konsert som kommer att äga rummet idag faktiskt. Scenario här. Skönt bara. Jätteskönt. Den här är skogen där vi sov. Stugan där vi så. Skogen och stugan där vi så. Ska vi dra oss? Yes, jag ska bara få in det här grejen. Jag är jättesugen på varmt te. Ja, på båda. Varmt te. Varmt te på... På vad heter det? Liksom på infopoint. Yeah. Där vi var igår. Och sen vi började lyfta. Eller? Jag tycker vi börjar lyfta. Ja. Så snart som möjligt. Så snart som möjligt. Kanske om en halvtimme eller någonting. Jag fick en tricket att igår vi... Vi gjorde ett misstag att vänta, liksom. Det kan vara att på morgonen, liksom, tidigt på morgonen, det är stor trafiken. Tidigt på morgonen som var? Det är mycket trafik. Ja. Om vi inte lyfter nu, vi kommer missa de som åker tidigt på morgonen. Förstår vad jag menar? Men är det någon som gör nu? Jo. Sådär en campingpensionär. Jag menar, de som kommer långt ifrån, till exempel de som åker till Rainbow och jag vet inte, åkte igår. De reste hela natten, de kommer vara fram på morgonen. Alltså, vi kan... Jokkmokk. Jackmock, here we go. Jackmock. Maybe we have more luck today. Hopefully. Förhoppningsvis. Speriamo. Det är mannen som förberedde oss. För vi har kopierat den stugan. Jag kan visa att jag har bara kommit ut. God morgon. God morgon. God morgon. God morgon. God morgon. Buongiorno. Buenos dias. Vi har precis blivit sparkad av stugan där vi sov hela natten. En jätteoanvändbar stuga som kunde inte skydda oss från kyla, inte alls. Jag kan ju bara stå här och beundra naturen nu i några minuter. Alltså skit, jag är bada. Okay. Men det är bara väldigt vackert här, jag vill bara se naturen. Det vet jag, men vi är... Okej. Okej. Okay. Potheads. Pittorna. Det var bra att han kom och väckte oss där.
Rövde jag inte. Vad säger naturen till oss, Sampus? Det säger väldigt mycket faktiskt. Det är brutalitet och revolution och ilska och skörhet. Samtidigt som det är elegans och tacksamhet och inspiration. Och regelbundenhet utan tråkighet. Ja. Regelbundenhet utan, vad sa du? Tråkighet kan man säga. Ja, utan att det blir tråkig. Utan att det sker på samma sätt. Mm. Det är cykeln som... naturen har sitt sätt. Asiatiska människor kommer regelbundet utan tråk. Ingenting sker på samma sätt två gånger. Mm. Det är helt enkelt varje sekund i naturen. Men det beter sig samma. Och du inte. Ja, och Campus är desperata. Alltså, vi kommer ju ingenstans. Unfortunately. Of course, no, not all of them. They are afraid, no, they are just afraid of strangers. Do it. And in Sweden you will see a lot of people who take hitchhikers. They are not Swedish. Yeah. Like tourists or, you know, strangers who live here. Because people who go to the rainbow don't pass by this road. Why? Don't go by this road because I'm sure it's by the other road. Shit. It's you know magic. What? You want to know a thing? When we were in like the city in that direction, Älvsby, we had two options, yeah. And we were like, which one would you? I was in the other one and more car, and I might take car to go there because I wanted to see the waterfall, but. I was sure it was not a good idea to go to the rainbow after that. We didn't know about this waterfall. So maybe we should take a lift the other way. Mm-hmm. Maybe we should go the other way. Yeah, and a full car pass, like you have more chance. So. Oh wait, okay, we do like that. We check both ways. Should we do that? Not many cars pass, so it's not very tiresome. Yeah. Det är inte jobbigt att göra så. It's just we confuse them. But this is only when the car pass at the same time. But if they don't pass at the same time, it's... We can stand on both sides like this. At the center of the street. You can probably stand at the center of the street, like... Santa Claus. Where he has something on the... It's a label. What? They go Hampus, var är vi någonstans? Inte en aning. Vi måste skapa en video nu. Vi behöver inte prata för... Tystnaden är göra jobbet. Kan du lyssna på? Kan ni lyssna på hur tyst det är? Queste sono le cassette della posta. E benvenuti al Polo Nord. Forse non è soltanto neve come pensavate, infatti è estate.
E queste sono le cassette della posta di tutta la gente che abita in questo villaggio, tutte concentrate nella piazza principale. Quella lì è la ragazza canadese con cui ho fatto l'auto. I regret it so much I didn't bring my guitar. Canadian girl playing in North Pole, in the middle of nothing. For no driver. It's one driver. Oh no! Oh no. Delete that part. You can hear a car from like 3 kilometers. Yeah, we know that the next car is coming in 20 minutes. It's like 20 kilometers away because we can hear it. Ah! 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 Una mattina! Oh bella ciao! How do you feel? Are they eating your blood? I want to film your face expression in front of the imminent death because of the insect. Usually the town is full of rainbow people. Okay, I can imagine. Yeah. This one, you know, imagine when there are 7,000 people, then every 1,000 is in the town. But now you know it's the beginning, and there's not many people, so I don't know what it will be. I've never been in the beginning of a rainbow. I always come like before full moon, you know. Ask him if he wants a grapefruit. Och den här är Jokkmokk. Vi är framme. Just a minute. Vi är framme. We want a grapefruit. Du är en dansare, men du har prestationsångest ändå. Eller hur? Ja, vad hände där? Man kommer bort från vardagsliv, eller hur? Ja, ja. Precis. Ja. Och det är det som är nice. Och man har inga klockor, eller man har telefoner, man har inga klockor, man har tidsuppfattningen. Och man bara existerar i något pågående varande. Vilket jag uppskattar extremt mycket. All den här stressen som jag vanligtvis upplever, den liksom... Hur är det med människa relationer där? Man liksom... Alltså
det är extremt fint hur man spenderar tiden bredvid varandra. Det är liksom det är inte det här extremt sociala där man ska titta varandra i ögonen och man ställer alla de här frågorna för att placera någon i en box och definiera någon, utan man mer spenderar, bara spenderar tid bredvid varandra. Jag har liksom aldrig riktigt suttit tyst så här mycket utan att det har varit jobbigt, utan det har bara varit trevligt med främlingar och sitta helt tyst. Och jag känner deras närvaro istället för att liksom jobba på någon typ av möte, så bara känner jag en sån. Fick du verkligen titta på någon i ögonen? Ja. Ja, det verkar omöjligt. Omöjligt? Ja. Varför det? Jag vet inte. Det är bara så. Jag kunde fråga dig varför. Du har bott i Sverige hela ditt liv. Vad menar du? Att det är här som är svårare att titta på människor i ögonen. Att det är svårare här? Här i Sverige. I Sverige? Ja. Än på andra ställen? Ja. Okay. Det tror jag. Vad minns du? Jag tror att många människor inte reflekterar på det. Och det är en jätteintressant fråga. Och ställa det till någon som du hitchhiker med. Liksom det är... Det är väldigt intressant. För var går den gränsen liksom där du vågar... faktiskt ser man i ögonen. Konversationen och utgångspunkten är faktiskt var upplevelse på Rainbow. På Rainbow Gatwing. Mm. För hon hade precis sagt att vad kul, Rainbow var så kul för typ man vågar prata djupare med människor, konversera djupare med människor. Man säger inte bara, vad gör du, vad jobbar du, bla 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 bla. För vi är allihopa hela tiden, vi har inga sociala medier och så vidare. Och sen jag ifrågasätter det. Alltså, du kan aldrig se en människa förrän du verkligen ser den. Alltså det är det. För att om du någonsin har varit kär, så tror jag att du är det, alltså kär på riktigt. Här, när du ser någon i ögonen och du ser den på real, det är den connectionen, men det behöver inte bara vara då, utan det är en connection som man kanske inte upplever alltid annars, men det är så här, det är en säkerhet att man vet att man är trygg. Det är så här att man vet att man behöver inte känna sig orolig när man ser in i dens ögon. Det är den konversationen som är ärlig. Och det är det borde vara. Och då, när du säger det, nu avbröt jag dig när du pratade, men med reflektion angående Rainbow utan att ha varit där, är ju att det finns människor som anser sig ha fakta och tankar och man kan filosofera hur mycket som helst, men i grund och botten kan man connecta med människor. Det är det. För du connectar med människor någonstans ändå själsligt. Alltså för det är någonting över det intellektuella, och även fast det är filosofiskt så är det det intellektuella, det är inte det känslomässiga. Det är inte det själsliga liksom. Tror jag i alla fall. För det själsliga, det du verkligen känner, alltså det känslan är ju knutna till något som inte är intellektuellt. För du agerar inte logiskt när det går in i känslorna. Är det bara tankar? Mm.
Gud vad jag avbryter. Förlåt. Förlåt för vad? Men det känns som att jag avbryter jättemycket och den bara tog över allting. Nej, det var... Att prata lite om vissa saker.